på er allihopa. Det är jag här igen. Idag kom ett nytt förslag om att man ska förbjuda rökning på uteserveringar och busshållplatser. Så du kan väl se här. Här har vi det. Ja. Så. Se hur ser det ut. Då läser jag här vad det står. Nytt förslag för en bjud rökning på uteserveringar och busshållplatser. Rökning ska vara förbjudet på uteserveringar, busshållplatser, lekplatser, föreslår tobaksutredaren Göran Lundahl. Det ska inte heller vara tillåtet att exponera tobaksprodukter i butiker. Ja. Så det är ett nytt förslag nu som att man ska minska rökningen så och kommer att träda i kraft den 1 januari 2018. Så jag vill bara fråga er vad tycker ni om detta förslaget? Jag tycker det är jättebra. Tummen upp. Och till er som röker, tycker ni detta är jättebra? Förslag. Ja. Så. Hoppas ni får en bra kväll. Allihopa. Hej då.